Välkomna hit, ni som är här. Vi tänkte diskutera konservativ opinionsbildning och kanske framförallt konservativ opinionsbildning i framtiden. Vi har med oss Arvid Hallén som har varit ordförande för föreningen Heimdal fram till nyligen. Och vi har med oss Malcolm Köyne, var det rätt uttalat? Köje June. Aldrig när du gör. Jag vet att du håller på med dina mikroaggressioner. Ja. Malcolm blev han är känd för att han blev utkickad ur Ung Vänster ihop med Marcus Allard för att de var för vänster. Och nu har han hamnat här alltså. Men vi tänker om jag ställer första frågan till Arvid, hur skulle du beskriva den konservativa opinionsbildningen idag, vad finns den och hur ser den ut? Nej, det finns ju väldigt lite faktiskt. Alltså det, på SDs egen sida så kör man ju den här socialkonservativa tidskriften Samtiden. Det finns lite olika alternativmediegrejer. Om man kollar i gammal media så finns det ett fåtal ledarsidor, landsortspressen, som kanske inte alltid gör så jättemycket väsen av sig. Men det som egentligen, det man saknar mest i det svenska konservativa opinionsbildningsutrymmet, det är ju något som är något annat än tidningar, än det skrivna, liksom radio, tv, sånt. Det finns ju ingenting. SDs husideolog Mattias Karlsson har ju, eller spindoktor eller vad vi ska kalla honom, han har ju liksom annonserat att han vill skapa en konservativ tankesmedja. Tror du att det kan vara en väg liksom framåt för den bredare konservativa opinionsbildningen? Ja, i något avseende. Men då är det ganska viktigt då att, om man, att det är just en konservativ tankesmedja, inte en sverigedemokratisk tankesmedja. För att om man ska på ett seriöst sätt ska göra ett anslag för det här, då måste man också släppa in till exempel värdekonservativa, liberalkonservativa. Annars kommer det här bara ses som en någon slags förlängd arm för Sverigedemokraterna. Och då blir det inte trovärdigt och folk kommer inte ta det på allvar så mycket. Man måste vara mer som, ja, typ som Timbro som är väldigt breda. Vad säger Malcolm? Jag tror Arvid har rätt i det här med att man behöver vara ganska bred. Och jag tycker att en sak som jag såg när jag satt på bussen här var ju en konferens nu med något nystartad tankesmedja i USA som hette liksom The Edmund Burke Institute, tror jag. Och deras grej var ju så här att märker att och betydelsen av konservativ i USA är ganska annorlunda än vad den är i Sverige. Så liksom de ställer den här frågan att ja, men konservativ har ganska länge typ inte tyckt om nationalism. Mm. Och det kan man inte säga i Sverige till exempel. Men så är det i USA och nu börjar nationalismen komma tillbaka. Det är Brexit, det är Trump etc. etc. Så vi som kallar oss själva konservativa i USA, hur ska vi utvärdera det här? Ska vi liksom ta ställning för eller emot nationalismen och så vidare. Det roliga var bara att om man kollar på vilka människor de har inbjudit så är det dels sådana här gamla rävar från ja men liksom den här Beltway-maskinen, men sen Paulina Neuding kommer faktiskt. Sen vissa sådana här tänkare som men Neuding kan väl knappast räknas i nationalistfacket? Nej, men exakt. Men det är just det, min poäng här lite grann, att alltså de här breda byggena sker ganska mycket redan. Så jag vet inte liksom vad hon ska tala om där. Jag såg bara det där bläddra förbi flödet. Men det är många andra sådana här högertänkare så, som är liksom vissa så här katolska, som typ Patrick Deanen som jag gillar väldigt mycket. Och jag tror att, precis som Arvid också sa tidigare, så just nu så finns det alltså, de här tidningarna då. Mm. Och jag kan ju räkna in nyheter idag här i någon. Skulle liksom vi vara konservativa? Ja, men alltså konservativ betyder ju fascist. Så liksom så här, 1 + 1, vad blir det? Men just nu finns det de här tidningarna och man har så vitt jag ser inte riktigt gjort inroads i det här med liksom podcasting till exempel, finns det inte så himla mycket vad jag känner till. Och du har ju din egen podd, Malcolm och Marcus. Ja, precis. Jo, men, och den är väl ganska stor, men jag tänker också så här att men alltså, förlåt, nu bröt jag mot Jante här, men jag tänkte just
säga att alltså, ja, men den... du är ju vänster så du får ju lov att bryta mot den. Men jag tror den största politiska liksom, podcasten just nu, det är väl typ God ton som Hanif Bali har. Den har väl en 2,5 gånger fler lyssnare än oss och kanske en 30 000 lyssnare, 35 000 lyssnare per avsnitt på SoundCloud ungefär. Alltså det är ändå ganska mycket folk och jag tror att där finns det ju för den som är liksom, om man hittar rätt sorts personer så tror jag definitivt att det finns en, skulle finnas ett intresse att liksom utforska, ja men att prata om svensk politik till exempel utifrån någon sån här klassiskt typ konservativt perspektiv. Och det är också så, måste jag tillägga, att här kan man antingen prata om så här svenska tänkare eller, och det här är mitt personliga intresse, det finns väldigt mycket konservativa tänkare just nu i olika länder i Europa som liksom inte blir översatta av liksom ganska förklarliga skäl. Det är ju inte som DN kommer att hålla på att göra reportage om hur stora de är och så vidare. Och det finns, ja, jo men precis, det kan man fråga sig. Men det finns alltså, jag skulle säga, om jag ska använda Mattias Karlssons term här, alltså socialkonservativa tänkare både på högern och på vänstern i ett land som Frankrike till exempel. Och en av de mest intressanta sakerna med den utvecklingen är så här att när det kommer upp någon sån här ny sådan tänkare från vänsterkanten, en person som har någon sån här bakgrund i liksom franska kommunistpartiet, läser massor med Marx och Bakunin och så vidare, men är typ 65 år, flyttar ut till Frankrikes motsvarighet till Hofors och börjar skriva så här kritik av liberalismen från vänster. Det är ganska många som läser det här och bara wow, det här är så himla bra. Men grejen är att typ 50% av de som får den reaktionen och börjar skriva så här tidskrifter om den här tänkaren, 50% kommer från höger, 50% kommer från vänster. Så att alltså, många av de här tänkarna har liksom den här förmågan att luckra upp höger-vänsterskalan bara för att när de publicerar saker så de som följer efter kommer från lite olika håll. Jag tänkte, hur ser efterfrågan ut på konservatism? Precis innan vi kom upp här så nämnde du att du upplevde att Åsa Linderborg eventuellt börjar bli lite socialkonservativ i smyg. Alltså, ja, det kan jag väl säga. Nu ska man inte tala illa, eller det kanske kan tolkas som att tala illa om någon och kalla dem socialkonservativ i klimatet i Sverige. Ja, inte i det här sammanhanget. Nej, men precis. Men så här, jag tror att om man läser... Du nämnde Göran Greider också. Ja. Men om man läser Mig äger ingen till exempel, vilket jag gjorde ganska långt innan jag kände till vem Åsa Linderborg var. Ja, det är Åsa Linderborgs bok, Mig äger ingen. Och det är alltså, boken handlar om hennes uppväxt och handlar mer eller mindre om... Och en stor del av hennes uppväxt är ju självklart hennes far, som då är en sån här liksom, traditionell alltså, sosseväljare, arbetare, som sen... Alltså, mer eller mindre är en av de här som är liksom i första kullen som liksom åker ut på den utvecklingen sophög här på något plan. Och det finns ju en väldigt stor sorg och ambivalens i den boken över just den här, du vet, samhället som rör sig fram och sen så sitter man där och bara folk kallar en liksom en sån här bakåtsträvare och dum i huvudet och liksom bondlurk och så vidare. Och grejen är ju att alltså inom vänstern så det finns en jättestor just nu splittring mellan de människorna som så att säga är progressiva kan vi säga och de som är liberala. Och de progressiva tycker ju att alltså, egentligen alla normupplösningar är typ bra. Alla gemenskaper ska slås sönder därför att det är så här som vi når större frihet för individen. Samtidigt så finns det en ganska växande del som inte med på det där. Och den gamla arbetarrörelsen var liksom inte, den var ganska socialkonservativ. Det är inte något vågat påstående att säga så om man kollar på sossarna på 40- och 50-talet till exempel. Och grejen här är på något plan att jag var inne på något sånt här internetforum till exempel, amerikanskt sådant. Och då hade de en av de här, det kanske finns liksom två översättningar av den här franska liksom socialkonservativa marxisten då, Jean-Claude Mikéa. Och det här håller på liksom, de intervjuerna som var översatta håller på liksom passeras runt mellan folk som någon så här samistat typ i Sovjet. Alltså folk kunde inte sluta läsa
samtidigt som, och det här var så här idéer som bara, wow, okej, okay, det här säger någonting. Detta var en socialkonservativ marxist. Ja, ja, ja. Det är inte så himla konstigt. Alltså, så skulle du beskriva dig själv så? Ja, i ganska stor mån, ja, är väl det korta svaret. Sådär. Men saken är bara den att jag kunde se den här stora efterfrågan på den sortens idéer. Alltså kanske inte bara att man höll med, men i alla fall det var någonting att brottas med och liksom tugga i. Sådär. Och även trots alla visste att om du blir påkommen med att läsa det här, liksom fel människor ser dig, jag menar, då kommer du kommer ha problem. Trots att den här killen är marxist och håller på och refererar till kapitalet och bakunen och så vidare. Så det här är ett big no-no. Det är väldigt jobbigt att vara vänster alltså. Ja, det är väl därför som jag... Men jag tänkte, vad Arvid, vad tror du, kan socialkonservativ marxism, kan det vara det sättet att nu når vi framgången på barrikaderna? Jag tror att det som är intressant att plocka ur ett marxistiskt perspektiv, det är ju kanske inte i första hand den marxistiska analysen, utan att man har ett materialistiskt anslag. Svensk debatt har under lång tid varit väldigt, man fokuserar på idéer. Vi har de här idéerna, de är bra, era idéer är dåliga, nu ska vi mötas. Man diskuterar väldigt lite sånt som klassposition till exempel. För 10 år sedan när man pratade med liksom, liberaler om klass, här, då sa de att det finns inga klasser. Och det säger de bara för att de själva har vuxit upp i en medelklassmiljö och aldrig träffat människor som varken är arbetarklass, underklass eller överklass. Liksom. De blir blinda för det här, för att det är liksom medelklassen blir en sån självklar norm i de här bubblorna. Liksom. Och det här kan man ta till sig av marxismen, bara att det finns klasser. Och detta är saker som är, kan förstås både på ett ekonomiskt sätt, men också som liksom, olika kulturella mönster. Om du har ett typiskt arbetarjobb i Sverige idag så kan du tjäna rätt bra, liksom, bättre än liksom, någon akademiker som bibliotekarie eller något sånt här. Men det här är viktiga analysverktyg liksom, som man kan använda för att förstå samhället bättre. Och väljer man bort dem, då blir man sämre på att analysera vad som sker i samhället. Sen behöver man ju inte liksom, gå och bli marxist för detta. Nej. Välkommen. Jag har lite av en reflektion och egentligen en utveckling på det som Arvid sa. Och så här, min erfarenhet efter att ha blivit utslängd från paradiset här på grund av mitt feltänk. Jag skrev en grej i början på 2017 som sa att alltså så här, man kan inte hålla på att tala om invandrare som om de vore en grej. Du vet, alla afrikaner är inte en, liksom, Afrika är inte ett land, en kontinent. Och så här, Afrika och Mellanöstern är inte samma sak heller. Så man bara, men vet du vad, vi i Vänsterpartiet, vi är för invandrare. Då kommer man att se sig omsprungen av SD bland invandrare förr eller senare. Ta mig fan om inte det hände 6 månader senare. Liksom. Men efter att man nu är ute från liksom änglakören här, så en av de bästa sakerna har varit att man kan ignorera lite de här konventionerna om att man ska hålla den här politiska renheten. Och när man gör det så kan man i konversationer med människor som inte behöver hålla med igenom särskilt mycket slipa sina egna argument. Och jag tror att precis som Arvid säger, så det finns någonting positivt att hålla på att tala om, alltså klass, kanske inte hålla på att tala om kommunismen är runt hörnet, det behöver man inte göra. Men att tala om klass och klass som styrande för så här värderingar och liknande är ofta ganska fruktbart. Och det här hakar ju in i det som vi sa tidigare, det här med att vill man opinionsbilda konservativt idag, då tror jag att man skjuter sig själv i foten eller man begränsar sin egen styrka och framgång om man ignorerar det faktum att det här trycket att liksom formulera politiska alternativ som är så här konservativa i vid bemärkelse, det trycket finns både inom den politiska vänstern och den politiska högern. Och jag menar, vi har ju varit här förut, alltså de stora frågorna liksom på 1800-talet och början på 1900-talet, de försökte man ju diskutera så vitt och brett som det gick. Och ju bredare man gör det, alltså desto mer material kan man få in och hålla på och typ slipa sig mot och så vidare. Men jag tänkte, om vi håller oss vid klassbegreppet lite, för de flesta vet hur det stod i tidningarna för 5-10 år sedan att
SD liksom, det är partiet för de arga, unga, lågutbildade männen. Det var ett väldigt starkt klassförakt när man skulle beskriva de här människorna som kunde få för sig att gå över till detta hemska partiet. Och jag, egentligen har väl inte så mycket kanske förändrats sen dess egentligen i grundsynen på hur man liksom vädde in det. Samtidigt så har ju SD också blivit störst i LO-kollektivet. Mm. Den här arbetarklassen. Mm. Så tittar man där så ser det ju någonstans ut som att... Nästan störst i alla fall. Det är väldigt... Ja, nästan. Ja, vissa grupper, IF Metall och Byggnad, så är de ju helt klart. Alltså där männen dominerar. Men tar man den ingångspunkten så blir ju exempelvis då SD som kallar sig konservativa eller socialkonservativa ändå ett parti som medvetet eller omedvetet spelar väldigt hårt på klassmotsättningar, skulle man väl kunna säga. Mm. Och det blir ju intressant då, eftersom du har en vänsterbakgrund, att du ändå tycker det liksom, du är ju ändå här idag och diskuterar de här idéerna och säger själv att det finns ett tryck på vänsterkanten för konservativa eller socialkonservativa idéer. Håller vi på att se att liksom det här gänget på vänsterkanten och gänget runt SD, att de börjar någonstans hamna på samma sida i debatten? Alltså, ja och nej. Alltså, den stora grejen är, som man måste förstå med vänstern, är att i alla så här socialdemokratiska partier och också alla egentligen så här så kallade eurokommunistiska partier som sedan, alltså vänsterpartiet tillhör ju den familjen. I alla dem så ser du en demografisk, du ser ett stort folkutbyte, om jag ska låna den termen. Alltså över tid, varje val som går, så försvinner det mer arbetare och folk liksom med lägre utbildning, lägre lön, så här också äldre, ut genom ena dörren. Och in genom andra dörren, ofta som kompenserar de här förlusterna eller till och med liksom väger upp dem så att man går plus. In genom den andra dörren så kommer det så här folk som bor i Majorna, så här välutbildade akademiker, tjänstemän och så vidare och så vidare. Det roliga är att inom vänstern liksom så finns det ju, det liksom det kutym man kan idag posta så här statistik på det här bara. Okej, vad säger det att vårt arbetarparti inte har några arbetare kvar? Väldigt intressant, killar. Men det som händer om du gör det på typ, om du gör det på något ställe som Reddit, du får så här två inlägg bara, det här är väldigt intressant, och sen dör konversationen. Alltså du får aldrig gå vidare i diskussionen så där. Och poängen här är ju att alltså vänstern håller på att splittras i två delar. Därför att det finns anledningen till att det här är så svårt att tala om, att det är ganska många människor som är nöjda och ser de här jävla knegarna gå ut genom dörren och dra åt pipsvängen faktiskt. För man vill inte ha dem och typ kadern och de som bestämmer i de här olika partierna liksom kulturellt, ekonomiskt, socialt, så till har de ingenting gemensamt med de här människorna. Och sen så finns det ju såna här konstiga dissidenter ute på utkanten som så att säga tycker att nej, men vet du vad, vi borde egentligen vara för arbetarna snarare än för... Du syftar på dig själv nu alltså? Alltså jag är väl kanske en av dem, ja. Men det finns ganska många, mer än vad jag tror de flesta här tror. Långt mycket mer. Men så liksom den splittringen finns inom vänstern så att säga. Men då skulle den konservativa, om man ser det i en bredare paraply, skulle kunna vara svaret på att sossarna har misslyckats med arbetarklassen då? Att man kan fånga upp det här med någon sorts klassanalys, eller kan man få ihop det, använda en klassanalys fast från höger? Alltså, jag tror att om högern, alltså, när om vi som pratar om Moderaterna, när har Moderaterna gått riktigt bra? Det är när de lyckas övertyga arbetarväljare. Det är då de har vunnit val. Och det som är Sverigedemokraternas nästan magiska förmåga är att man kan ta arbetarväljare som har en vänsteridentitet, suga in dem som sympatisörer och omvandla dem till väljare med en högeridentitet. Det är liksom det är så man kan bygga strukturella högermajoriteter i Sverige. Men jag tycker också, du nämnde det här med kan det finnas en efterfrågan på konservatism i Sverige? Jag tycker det är en väldigt bra fråga, för att fram till för bara några få år sedan, 5 år sedan, då var konservatism, det var ett dött begrepp i Sverige. Det var så här en ren anakronism, en så här
historisk kuriosa det här begreppet. Så här, en gång i tiden fanns det konservativa politiker och konservativa partier. Det finns inte längre för att det här var omodernt och dåligt. Nu är vi liberaler och vi är socialister. Eller vi är inte ens socialister, vi är progressiva socialdemokrater. De som har försvarat, de som var det parti som rymde konservatismen i Sverige, det var ju Moderaterna. Och sen kom Reinfeldt. Nej, det är långt tidigare. Alltså Reinfeldt hade faktiskt vissa strukturkonservativa tendenser, utom just på kanske invandringsfrågan och alla andra kärnområden som konservativa bryts om. Men det sker ett skifte i Moderaterna kring 1970 kanske. Man byter namn då till Moderaterna från Högerpartiet. Och från den stunden så blir partiet väldigt framåtblickande. Man kan till exempel, om man pratar med moderater och så visar man upp bilder på deras gamla partiledare från innan 1970, så de vet vem det här är. De har ingen aning, så här Gunnar Heckscher, Gösta Bagge, liksom, de hade ju hört de här namnen nästan. Vad betyder det här för konservatism idag? Ja, det betyder att det dels betyder att det finns en väldig massa politik, en väldig massa idéer och en väldig massa tänkare som ingen hört talas om idag. Det finns en skatt som man kan tillägna sig, som man kan appropriera, som man kan. Och sen det andra, det är att eftersom ingen riktigt vet vad konservatism är idag, så är det ganska mycket upp till de som kallar sig för konservativa i Sverige idag att definiera begreppet. Och då kan man lägga in tydliga arbetarklasskomponenter. Man kan liksom säga att vi är en höger för vanligt folk och sådär. Blir inte det populism då? Ja, det beror ju på vad man menar med populism. Alltså, man kan ju. Jo, men om man vänder sig till vanligt folk, är det inte det som är populism? Nej, jag tycker populism är ett våldsamt missbrukat begrepp. Alltså jag brukar säga att det finns två sorters populism. Det ena är liksom retorisk populism, när man säger så att vi har problem i vårt samhälle, här har vi några enkla lösningar, de vill vi stå för, och så funkar de inte. Vi skyller allt på Malcolm. Ja, det är allt är Malcolms fel. Ja, det är om vi bara blir av med honom. Vanligt, så, alltså. Ja, det är precis, men i alla fall. Det andra, det är liksom det här att man säger att den primära konflikten i samhället, det är inte arbetare mot kapital, det är inte katoliker mot protestanter, det är inte svenskar mot invandrare, utan det är folket mot eliten. Det finns en bild här att det finns ett dygdigt moraliskt folk, och så finns det en korrupt och dekadent elit som liksom förstör landet. Och oavsett om denna bild är sann eller inte, så är den ju alltid ett hot mot eliten. Så de måste bekämpa populister. För det finns, var det inte Malcolm som stod bredvid Peter Wolodarski en gång i någon panel eller vad det var? Just och så varnade Wolodarski för att det vore jättehemskt om vi fick en debatt eller diskussion där vi föreställer oss folket och någon slags elit och det fanns en motsättning där. Det varnade han för. Och så tänker jag att bredvid står ju Malcolm då som ser sig som marxism vars raison d'être, det är ju klassmotsättningarna. Just folket mot någon slags bourgeois eller någon elit. Vad tänker du när du hör en sån grej från Wolodarski? Alltså, jag tänker lycka till kamrat W. Så här, jag kommer inte att gå med dig, men du vet, you have my sympathies. Ni har väl sett den där Alien-filmen? Första Alien-filmen, den här roboten liksom bara, de sätter på den igen och så frågar de, vad är det här för grej, liksom för organism? Och så här, it's the perfect organism, liksom. Unrestricted by morality, liksom, exists only to kill. Så här. Sen så ska de stänga av den så bara, you know you guys, I can't say much for your chances, but you have my sympathies. Liksom. Nej, men det är lite så jag känner för den här ordningens försvarare här. Därför att jag menar den här konflikten finns och den är extremt tydlig. Jag menar, kolla så här. Ta det här med typ vita kränkta män. Alltså den tiden som den boken var så här superpoppis. Och det var superpoppis att göra sådana saker. Det var liksom inte så himla många år sedan. Det var typ 6 år. Du tänker Åsa Romsons tal i Almedalen här. Nej, jag tänker på boken Vita kränkta män av Kava Solfagari. Det var ju en sån här bok som var bara så här screenshots av så här, arga inlägg på Flashback. Och så liksom åkte man runt och bara, kolla vad dumma svenska män är, typ. Och det roliga är ju så här att alltså, det säger någonting om en politisk rörelse som har satt i system och hålla på, hur ska man säga, skratta, sparka nedåt så där. Men Solfagari var ju väldigt aktiv på Politism, ja, den här kanalen som skulle
öka antalet väljare till sossarna och ja. Få igång ungdomar och brinna för sosseriet. Ja. Det gick ju rätt bra ju. Ja, det gick inte så, det, precis. Det gick rätt bra. Man brände igenom massor med pengar och så fick man hämta ut massor med lön. Och sen så, när LOs pengar tog slut, ja då tog kalaset också slut. Men alltså så här, alltså det stora problemet här idag egentligen, och jag kan egentligen ta ett exempel på varför det finns ett intresse för någon sorts konservatism från vänster. Och varför den är användbar för konservativa mer generellt. Han, den här tänkaren som jag nämnde tidigare, Jean-Claude Mikéa. En av hans centrala teser är ju bara att om du kollar på så här, gamla arbetarrörelsen. Det fanns ju vissa så här, sociala värderingar. Typ. Man skulle inte vara en parasit. Man skulle inte vara en börda på andra. Och det finns väldigt många exempel på den svenska arbetarrörelsen. Där liksom folk bara, du vet, barnbidraget införs, skickar över barnbidrag och man blir så här superarg. Vadå? Jag kan sätta mat på bordet för mina barn. Hur skickar jag tillbaka de här pengarna? Det är ingen som skulle säga det idag. Bara, åh, gratis pengar, fan vad nice. Men så vi har den sortens alltså, kultur som byggde upp den här gamla svenska arbetarrörelsen. Men om man frågar sig, men var kommer den här arbetarkulturen ifrån? Så är det inte bara en idé som flyter fritt. Utan han, Mikéa, flyttade ut till, som sagt, Frankrikes svar på typ Hofors från Paris. Han säger ju så här att om du lever här ute på landsbygden så ser du att det är liksom 10 mil till närmaste bensinmack, 20 mil till närmaste ställe där man kan liksom mecka med bilen. Så här, hur långt som helst till närmaste matbutik. Om inte du är rotad i din närmiljö, pratar med dina grannar och så vidare, då är du fucked. Du är totalt jävla fucked. Av den enkla anledningen att så här, du måste förlita dig på solidaritet. Och för att du ska ha den här solidariteten så måste du liksom måste ingå i en social väv med dina grannar. Därför att det finns, du kan inte bara säga, lyfta på telefonen och säga hej, kan jag få en Uber? Det finns inte ute på landsbygden. Så att alltså, den här sortens alla ska hjälpa till, ingen ska vara en liksom, gratis åkare på någon annan. Den sortens moral som jag tror att typ alla så här socialkonservativa älskar jättemycket. Den finns på ställen där den behövs. Så en av de sakerna som jag tycker är mest intressant, och det här är ju lite grann en effekt av kalla kriget på ett plan, är ju att det har blivit en meme, så att säga. Som kidsen säger nu för tiden. Det har blivit en meme att om man är höger, liksom hur man nu än definierar det, man behöver kanske inte definiera det utan man bara känner vakt att man är höger. Men om man är det, då ska man inte hålla på och tala om klass, för det är liksom vänsterbasiller på det. Och liksom för det första så här, jo okej, specifikt som SDR så bör man ju fundera på om det är en sån himla framgångsrik väg att gå givet den politiska historien i Sverige och tänka i termer av SD-basiller. Liksom. Men sen också så är det så att om man ser till historien så är det bara liksom, det är inkorrekt. Det finns ganska många människor som använder sig, försöker förstå och analysera klass som inte har, jag vet inte vad, liksom, planer på att bygga det utopiska kommunistiska samhället. Så man har kastat ut babyn med badvattnet här och man gjorde det på grund av liksom, kalla kriget mycket. Men har inte du någon utopi om den liksom fantastiska kommunistiska, stalinistiska, är inte det ditt end goal in life? Alltså jag kan väl säga så här att jag har väl sadlat om till att vara någon sorts populist från vänster. Så jag tycker så här att om det svenska folket eller det franska folket vill bygga den här kommunistiska utopin så bara, you go girl. Men jag tänker inte sitta på någon sån här palankin och bara gå dit undersåtar. Liksom. Jag tycker att den sortens politik kan man lägga i malpåsen faktiskt. Alltså, det är kanske inte vad Europa idag behöver. Så för att svara på din fråga, nej. Men om vi tänker oss konservativ opinionsbildning. Som jag uppfattar är så... Det finns ett sug efter konservativa idéer, eller om vi säger socialkonservativa idéer. Och det finns framförallt mycket vänsterut. Så skulle man kunna sammanfatta det. Men det rimmar nog av de idag som använder termen konservativ. Framförallt så är det ju många bland SD, men det finns ju även inom KD och halva Moderaterna kallar sig väl liberalkonservativa.
om inte fler. Mm. Det är lite svårt att pricka in Moderaterna för att det är lite, det finns lite allt möjligt där. Men hur den här gruppen har ju väldigt normalt svårt, inbillar jag mig, att tänka i termer av klass. Mm. Det är väldigt sällan man hör, det är väl väldigt sällan man hör vänstern också prata om klass idag, om man nu inte går och läser Proletären eller någon sån tidning. Men hur skulle det här landa, tror ni, bland exempelvis KDs väljare, eller vi tänker oss SDs kärnväljare, eller Moderaterna? Det här är lite olika typ av demografi också vi pratar om. Man ska försöka samla någon slags, det här som Anders Lindberg varnar för, det blåbruna blocket, hemska konst. Nu vi såg Jebba äta lunch med Åkesson nu och öppna dörren och liksom de mörka målen torn upp sig. Alltså det som är bra med att ha ett block snarare än ett enda parti, att man är flera partier. Mm. Då kan man tala till olika väljargrupper, till olika segment. Man tänker en sån här typisk karikatyr på en moderat väljare, så det är ju inte en överklassperson, men det är en person som är medelklass, som är uppåtsträvande, framåt, man har köpt en fin bil, man har skaffat en fin utbildning, man tjänar bra, man har en fin villa och så här, va? Att börja prata med den väljaren, vi måste prata om liksom klass och sånt här, det kanske inte funkar. Nej. Men det kanske inte, då kan man sätta Moderaterna på att jobba på de väljarna liksom. Och så kan SD, som har mer av en arbetarklassbaserad väljargrupp, då kan SD prata mer om de här sakerna. Alla behöver inte snacka om samma grej. Liksom. Man kan fokusera på olika väljargrupper och så får man se om man lyckas nå sina 175 mandat. Mm. Okej, det är den politiska delen. Om vi tittar på opinionsbildningen, det ligger någonstans utanför det rent parlamentariska och arbetet i riksdagen. Vad... Jag tror det ligger nog en liten bit ifrån gemene man, till exempel här i SDs tält, eller lite bredare den falangen som kallar sig Sverigevänner. Att de någonstans ska liksom tänka att ja, nu ska vi locka folk på vänsterkanten genom att prata om klass. Jag har känslan av att det kanske inte är det första man tänker i det gänget. Hur överbryggar man det i sådana fall om vi nu tänker att vi spinner vidare på den här idén vi pratat om här? Det handlar ju också om skillnaden på de som är opinionsbildare och tyckare inom vänstern. Det är inte de man ska övertyga, utan det är vänsterns väljare. Och jag tror att de har en mycket... Alltså, vänsterns opinionsbildare, precis som högerns opinionsbildare, rekryteras i hög grad ur den här... medelklassen eller medelklassen, miljön. Medan det skapar ett avstånd till väljarna som inte alls bara finns där. Och man behöver inte, liksom, man behöver inte prata med Göran Greider och försöka övertyga honom att bli socialkonservativ egentligen. För att det är bara en röst. Man måste prata till de här väljargrupperna. Man behöver egentligen inte ens prata om ideologi. Man behöver bara prata om sakpolitik. Alltså, någon har sagt att konservativ politik som inte är konkret, den kommer alltid att misslyckas. Det är ingen människa som vill sitta och läsa om liksom Edmund Burke och Erik Anders. Liksom folk Malcolm vill. Ja, jo, men det är jag och Malcolm som vill. Ingen vanligt folk, de har liksom riktiga liv, de har riktiga barn och riktiga jobb. Till skillnad från och de har Malcolm. Riktiga problem, till skillnad från oss som ju liksom bara glider på underbetalda räkmackor. Liksom. Ja. Nej, men så att... Att försöka prata ideologi med väljare, det funkar inte. Och det behöver inte funka. Alltså, ideologi är något man i första hand ska snacka med de partiaktiva om, så att de är liksom grundade i vad de håller på med. När man ska övertyga väljare om andra, då funkar det bra att snacka sakpolitik bara. Och så säger man, det här är vår sakpolitik. Det är vad konservatism är idag. Mm. Ja, Malcolm, du hade. Ja, jo, jag har, återigen för att komplettera lite grann från mitt perspektiv. Så som sagt, jag driver den här podcasten Marcus och Malcolm, och det är väldigt intressant vilka lyssnare som vi har. När man är på sådana här knökhöger sammanhang så kommer det fram massor med människor som bara, du vet, jag är lite rädd för att jag ska få så här gay-basiller, liksom att det ska bli marxist själv, men jag håller på att lyssna på den här podden hela tiden. Och det är så här, det är så fascinerande, och det här, nu låter det här som humble bragging, men liksom, då får det vara. Men det är väldigt fascinerande, för vi började ju från en mer sån här vänsteristisk synpunkt. Sen så försökte vi tona ner det här, alltså liksom hålla på och hitta konvertiter till någon sekt. Och snarare bara att okej, här är de verktyg som vi använder för att förstå världen. Så här, materialism.
Det här är de frågorna vi tycker är viktiga. Och det här är ungefär de lösningarna som vi tror funkar, och det här är de lösningar som vi tror inte funkar. Och när man gör det så märker man hur liksom, okej, det här gamla gänget kamrater från vänstern faller ju bort över tid. Men lyssnarskaran växer väldigt mycket, och det är så här, folk från höger och vänster och mitten och liksom fågel och fisk och mitt emellan, allting sådant. Och så att på frågan så här, finns det något intresse, kan man liksom locka människor från vänstern? Jag kan säga att det går att locka människor från högern om man talar om de här sakerna på ett ganska förutsättningslöst sätt. Jag tror att det sämsta man kan göra är bara, okej, vet du vad, nu ska vi ha liksom, nu ska vi ha 10 jävla sån här talking points, klass, bara för att det här, då kan vi få in segmentet vänsterväljare liksom. Så funkar det inte. Men däremot, precis som Arvid sa, det går att ha en konkret diskussion om konkreta frågor utan vilken konservatismen kommer att misslyckas. Men det går att gå in i det från lite olika vinklar. Och jag tror att man inte förlorar på att försöka ha en mångfald av vinklar här. Jag tänkte, Suhonen, ni vet han Katalys, ja ni vet vem det är, Suhonen. Han har ju varnat lite för SD. Han blev lite rädd nu när Centerpartiet går ihop med Socialdemokraterna och skapar någon slags ohelig allians i mitten. Att nu är det fritt öppet fält för SD att plocka vänsterväljare nu när Vänsterpartiet, som inte är till salu, sålde ut sig. Mm. Ja. Ser du att detta sker, eller finns det potential att det kan ske så som Suhonen varnade? Jag tycker reformisterna är väl ett intressant exempel på mycket av det som jag talade om tidigare. På deras, jag vet inte, det var väl kanske deras första kongress, konstituerande kongress, whatever. Någon sån där tillställning. Så Göran Greider håller ju ett tal, och så är han tvungen att, han har skrivit så här, typ kritik, som just handlar om att okej, här har vi det här, nu ska vi försöka stoppa blödningen, liksom, vilket är reformisternas liksom uttalade mål. Men ni pratar inte ett dugg om invandringen, och det här är liksom, det är en fråga som inte är helt irrelevant i Sverige 2019. Liksom, milt uttryckt. Men då säger Greider att, nej men du vet, jag vill inte förstöra den fina stämningen här. Så jag tänker bara inte säga något av den här kritiken som jag har. Så bara, good job, skitbra, liksom, fortsätt som ni gör. Sen så tror jag han publicerar den här längre kritiken senare liksom i Dala-Demokraten eller vad det nu är. Men det roliga är att, kolla, det är en sak att säga att så här, sossarnas stora problem är att man är beredd att kompromissa med liksom kärnvärden och liksom dumpa väljare och så vidare med Centern. Men jag menar, det här är ett problem som liksom är fraktalt, som typ upprepar sig i typ alla strukturer på olika skalor. Så att även något som reformisterna har ett extremt stora problem. Det mesta man kan göra är att inte prata om de här frågorna. Mm. Om man försöker säga någonting, och kolla, folk vet. Så här, Göran Greider skriver det explicit men väljer att inte nämna det för att han inte vill sabba stämningen. Folk vet att det här, alltså, du vet, svenska arbetare ogillar inte bara invandring på grund av så här, de är inskränkta, utan det finns liksom materiella intressekonflikter här. Men lösningen som man väljer ofta att bara säga så här, vet du vad, den här materiella intressekonflikten, om vi bara tar lite spackel över den. Men var det Anne Ramberg som sa att vi behöver, hur var det hon formulerade? Att humanismen kräver att vi får stå tillbaka med, ja. Det var någon, jag kommer inte ihåg exakt formulering, men ni vet, generalsekreteraren för advokatsamfundet, och står med pärlhalsband på Östermalm och säger att pensionärer får finna sig i att få det sämre för att humanismen kräver det, för liksom. Det är väldigt rätt att tala om uppoffringar, ekonomiska eller andra, när det inte är man själv som behöver göra dem. Men har inte det någonstans, för Malcolm är inne på den materialistiska delen i detta, och där sätter vi någonstans fingret på kanske den materialistiska konflikten. Vi pratar välfärdsstaten, liksom arbetarklass, fattigpensionärer som förväntar sig få tillbaka något av samhället, och så rinner pengarna iväg någon annanstans. Säg att man skulle finansiera de här extra kostnaderna som migrationen inneburit
med kraftigt höjda skatter på sånt som man kunde liksom höja den statliga inkomstskatten. Vi har haft en enorm förmögenhetsöverföring till folk som äger bostadsrätter de senaste 15 åren. Så att vi införde en riktigt, riktigt hög fastighetsskatt till exempel. Och så och vi explicit säger så att det här är, vi måste betala för humanismen. Hur många i den här bekväma medelklassen skulle tycka att det var lika kul längre då? När det är de som måste börja betala för det här projektet. Men Arvid, det här handlar inte om klass, det här handlar om humanistiska värderingar. Ja, förlåt, jag glömde bort det. Men okej, den konflikten, den intressekonflikten, eller materialistiska intressekonflikten kanske vi ska kalla det, den har SD kanske svart bälte i att adressera. Och jag tror även Moderaterna börjar komma in lite på banan, och KD vill komma in på banan, men de är inte där ännu. Kanske man kan säga. Men därifrån att så att säga ta sig vidare med konservativ, för det är en sak att prata rent materialistiska termer, men att därifrån lägga på påbyggnaden att få folk att okej, kanske det är konservativa idéer som vi behöver i det här landet. Det räcker ju inte bara kanske att prata om att ja, men du får det lite bättre med vår politik, eller du får lite bättre pension. För att då är vi ju tillbaka i den här, jag kanske inte ska säga populismen, den som bjuder mest i valrörelsen. Klassbegreppet har vi varit inne på. Finns det någonting annat så här som ligger och lurar, som något verktyg man kan ta för att liksom få ett större intresse eller uppsving runt konservativa idéer? Alltså, framgång föder ju framgång. Om SD säger att vi är konservativa, då tycker folk att konservatism är relevant liksom, på något sätt. Mm. Jag tror att det är, men det, man måste fylla detta med någonting, och man måste grunda det med några ideologiska begrepp. Annars kan det gå som i Danmark. Jag tycker det senaste danska valet, då har vi liksom, Socialdemokraterna säger kära, vi tycker att man ska ha en bra och generös välfärdspolitik, och vi vill ha en mycket restriktiv invandringspolitik. Och så säger det stora högerpartiet Vänstra att vi tycker man ska sänka skatterna, och så ska man ha en mycket restriktiv invandringspolitik. Och så sitter Dansk Folkeparti och säger så här, ja, vi tycker att man ska ha en mycket restriktiv invandringspolitik. Och då säger väljarna, det tycker ju alla. Er uppgift nu är bara en liten vakthund som håller koll på att de andra partierna inte börjar liksom backslida. Och då har Dansk Folkeparti, de har inte byggt något mer. Någon sak som får väljarna att säga att vi tycker om er, fast något utöver att ni vill det som alla andra vill, att man ska ha restriktiv invandringspolitik. Här måste ju, om SD inte vill riskera att hamna i den situationen, då tror jag att då måste man verkligen få någon slags konservativ ideologi på plats. Och det handlar inte om att alla ska sitta och läsa Edmund Burke eller vad det nu är, utan man måste få till en grund som folk fattar ungefär vad det betyder, och man måste liksom lansera det här. Och jag tror att ett sätt att göra det är bland annat det här projektet med konservativ tankesmedja och sånt där. För då kan man etablera bara begreppet konservativ i offentligheten på ett annat sätt, där konservativ inte bara betyder Sverigedemokraterna. Jag tänkte, en typisk grej som har SD liksom någonstans sökt göra till sin egen, det är idén om folkhemmet. Och den var ju från början en konservativ idé, om jag inte minns fel, som Socialdemokraterna sen approprierade, är det så det heter. Mm. Är den idén relevant idag, ett folkhem? Ja, jag tror det, för att de svenska väljarna gillar den här idén. Och sen är frågan exakt, vad är ett folkhem? Det kanske inte är liksom en kontrollstat med ett parti som sitter och lägger livet till rätta från vaggan till graven. Det kanske är något annat. Det kanske är ett land där man håller ihop och det finns någon slags allmän hemkänsla och sånt där, va? Det är också ett sånt här begrepp som när Socialdemokraterna började tala om folkhemmet, Per Albin Hansson gör det. Det är ju ett annat slags folkhem egentligen än det som konservativa högermän pratar om 10 år tidigare. Man tar det här begreppet, man laddar det med lite annan betydelse, med lite annat innehåll. Och det är fullt möjligt. Men är det relevant att ta tillbaka begreppet? Ja, det tycker jag. Det är exakt det som är relevant. Alltså, om Sverigedemokraterna ska prata mycket om folkhemmet, och liksom, vilket man gör, så det är ju liksom inte nödvändigtvis liksom sossefolkhemmet som det behöver vara. Nej. Det behöver inte vara liksom det här 1910-talets fördemokratiska högers folkhem heller, utan det är det jag menar, att de här begreppen är plastiska, eftersom ingen använt dem på 50 år egentligen. Mm. Liksom Göran Persson ska prata om det gröna folkhemmet, så kan man ladda dem med nytt innehåll. De ligger och väntar på att plockas upp.
Och SD har ju visat att man kunnat göra det här tidigare. Typexemplet är ju när man bytte namn på ungdomsförbundet till Ungsvenskarna, man tar Engelbrektsbågen som sin symbol. Det här är ju gamla högerbegrepp, gamla moderata begrepp som man bara kastat i diket. Så ligger de där. Det finns massa saker som ligger där som man kan plocka upp från höger och vänster, göra till sina egna. Men detta sker inte av sig självt. Det är något man måste göra medvetet. Vad säger Malcolm? Ja, här håller jag med Arvid till viss del. Sen så jag är lite osäker kanske på... jag håller med i principerna, kanske inte i alla detaljer. För som någon sorts hemsk vänsterpopulist så tycker jag att alltså, Folkpartiet är ju egentligen det bästa namnet på ett parti. Men nu är det så här, som du vet, sån här uranbränsle från Ringhals. Det måste ligga begravet i liksom 40 år innan det, eller 40 000 år innan det säkert går nära igen. Alltså. Annars så skulle jag definitivt ha snott det namnet. Men så här... Så att det, och jag är väl kanske lite tveksam till just att termen folkhemmet kan ju möjligtvis, jag säger inte att det är så, men jag ställer en fråga, om det inte är så att socialdemokratins förfall här och egentligen övergivande av sina principer kan ha liksom smittat ner det begreppet en del, så att folk bara, okej, folkhemmet, så vi ska gå tillbaka till typ Lukas Moodyssons tillsammans med... Dan Eliasson som liksom den store rorsmannen. Men sen så tror jag att det här hakar in i en lite större poäng som jag vill göra, vilket är att det här gäller både folkhemmet och begreppet konservatism. Att det är väldigt enkelt att göra det här misstaget och placera, hur ska man säga, den verbala kärran framför den politiska åsnan. Alltså att tänka att den här termen konservatism har en liksom, den är drivande inom politiken, du vet, vi upptäckte den, nu använder vi den och då kan liksom, vi kan få världen att förändras genom att mobilisera det här begreppet. Men jag tror att problemet här är så här att när vi använder termer som konservatism eller folkhemmet så försöker vi sätta ett namn på en process ute i samhället med ganska vaga gränser. Och det finns alltid en risk att vi liksom, så att säga, drar de här gränserna. Vad är konservatism? Vad är inte det? Vad handlar det om? Liksom på fel ställen. Så, och det här kanske låter abstrakt, men dit jag vill komma är bara att bara för att man har myntat ett begrepp som folkhemmet eller konservatism och de grejerna funkar, det finns ingen garanti att de kommer att funka om 10 år. Om man inte kontinuerligt håller på att fråga, men vad är det som pågår här egentligen i samhället? Vad är det som pågår i Hofors? Liksom? Hur ser den ekonomiska utvecklingen ut? Hur ser den sociala utvecklingen ut? Varför dras folk till det här egentligen? Demografin har ju blivit hett samtal sen senaste veckorna. Mm, exakt. Jo, men precis. Det har blivit ett väldigt hett samtalsämne och det är symptomatiskt. Jag kan tänka att man kan kritisera det du säger lite grann. Man tänker så här, det här ska vara ett konservativt parti. Vad går man till, liksom, till uppslagsverket? Vad tycker konservativa? Jaha, okej. Man ska säga, om vi ska vara värdekonservativa. Det här med aborter, det är ju väldigt dåligt. Det kan vi absolut inte ha. Och så tappar man flera procentenheter på grund av det här. Liksom, konservatism är ju en ideologi som skiljer sig från liberalism och socialism på det sättet att den alltid i något sammanhang är nationell. Inte i den meningen att den måste vara nationalistisk, men att den är grundad i de specifika förutsättningar och erfarenheter som finns i ett särskilt land. Och om man till exempel pratar om abortfrågan, svenska väljare är så här totalt ointresserade av detta. Det är en liten minoritet som ens bryr sig om frågan. Och den, har liksom, den är så här toxisk. Så om man, säger, man kan inte säga så här, vi är konservativa, då ska vi vara värdekonservativa. Det funkar inte. Man måste gå ut i samhället, måste prata med väljarna och fråga vad är relevant för er. Och på vilket sätt kan vi säga att det här är konservatism? Liksom. Mm. Att försöka, annars blir det så att man sätter kärran framför åsnan på det här sättet. Att man låter dogmatik och ideologi styra snarare än verkligheten. Och det funkar kanske om man sitter på kammaren. Liksom. Men inte om man ska ha ett politiskt parti eller så som en opinionsbildning. Mm. Och så kan man säga att visst, opinionsbildning, då kan man försöka ändra värderingar och tankar och sånt här. Men är inte det, lämna det åt tankesmedierna och tidningarna snarare än till partierna. I så fall. Jo, men det är väl lite också det vi snackar om här. Det är ju att om det ska finnas en framtid för någon bred konservativ kyrka eller rörelse eller opinionsbildning,
det handlar ju mycket om att liksom vända över folk eller frälsa dem i liksom någon slags av konservativ idé eller överbyggnad någonstans. Jo, men samtidigt som du själv nämnde, abortfrågan är ju en typisk konservativ fråga, men Sverige är väl det sista landet i världen där man ska liksom prata om den saken. Och konservatism, det är väldigt enkelt att man blandar ihop konservatism med att man är liksom reaktionär. Så här, Sverige var som bäst 1950 eller 1890 eller 1645 eller något sånt där. Att konservatism handlar om att gå tillbaka till något gyllene förflutet. Så kan det inte vara. Så, då är man inte konservativ, då är man reaktionär. Om man är konservativ, då måste man titta på, vi har våra så här grundvärderingar. Och hur kan vi tillämpa dem, hur kan vi applicera dem på det moderna samhälle som vi har idag? Men om man är progressiv, konservativ på något sätt? Ja, det har ju funnits folk som kallat sig för progressiva konservativa eller radikalkonservativa eller för den delen socialkonservativa i den svenska konservatismens historia. Men eftersom det här hände innan 1970 så är det ingen som har talat om det längre. Liksom. Typexempel som så här, obskyr referens, man kan kolla på Högerpartiets program från 1946 som är väldigt, liksom, nu ska vi bygga högerns välfärdsstat. Och det här håller sig i 2 år och så förlorar man valet 1948 och får kalla fötter och så slutar man med det här. Va? Och så tycker man bara, vi måste ta bort välfärdsstaten och vara emot allting. Man missar helt tidens våg på 50-talet, på 60-talet, att alla människor i Sverige vid den här tiden nästan, de vill ha trygghet. Inte i första hand låga skatter, de vill ha trygghet, de vill att deras barn ska kunna gå på universitet, de vill ha sjukvård. Och högern bara, nej, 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 vi är emot allt det här. Och så konsekvensen, vi får socialregeringar i 40 år. Man, som konservativ, visst man ska vara den här som säger stopp, vänta, vad håller vi på med? Men man måste också vara framåt. För att kunna vara framåtblickande i politiken på ett bra sätt så måste man vara rotad i sin historia och det förflutna, vem man är, sin identitet. Men man kan inte liksom bara säga att vi hatar moderniteten, vi hatar framåtskridande, för då blir man irrelevant. Den sortens konservativa känner man, går inte bra för, och ingen har talat om dem för att de har försvunnit. Och när du nämner det här med att frälsa människor, jag tror att som någon sorts hemsk materialist så måste jag påpeka att det finns alltid lite olika nivåer av hur enkelt det är att frälsa någon. Och den som är smart väljer alltid minsta motståndets väg och tar reda på vad det är i förhand. Om du åker ut till så här typ Skutskär och ska försöka få folk att bli alltså individcentrerade libertarianer, jag menar lycka till. Alltså verkligen, lycka till. Ni kommer säkert att hitta någon konvertit om ni lägger ner 10 000 timmar. Men eftersom de materiella förutsättningarna, om jag ska använda ett sånt hemskt ord, i Skutskär inte riktigt är super anpassade till den sortens ideologi, så då slösar man bort sin tid. Om man åker till Silicon Valley däremot, då kommer man fan och vara tvungen att fösa bort folk med en kratta, därför att folk kommer bara, oh, wow, liksom, entreprenören, den stora starka individen, står helt själv, bygger raketer och shitpostar på Twitter som Elon Musk, så här, sign me up. Och poängen här är väl lite grann att, och det var ju det som högern i Sverige var så himla dålig på så länge, man lät det här med att, nej men vi är det här, och vi ska försöka tvinga verkligheten till att bli så här. Mer individualistiska som Elon Musk. Ja, exakt. Och saken är väl bara den att alltså det här är en poäng som vänstern idag har glömt. Liksom. Så jag ska inte försöka säga att typ, gå och läs Aftonbladet Kultur eller Arena eller någonting så kommer ni att lära er det här. Men den gamla vänstern, den bettade ju på något plan att den skulle vinna på grund av att dess meddelande så att säga, eftersom de hade suttit där på kammaren och funderat ut hur liksom kapitalismen funkar etc. etc. Så skulle dess meddelande i slutändan vara mycket mer attraktivt för de grupperna man ville vinna än saker som man bara suttit och bestämt själv lite hux flux. Och bara för att man kan säga att det kanske inte gick lika bra som alla planerade, så tror jag att den principen finns det fortfarande ganska mycket bra i. Om man är smart och om man tar reda på liksom vilka stämningar som finns i samhället och varför de finns. Alltså man behöver inte hålla på att konvertera folk, utan man bara säger att här, den här grejen som du redan vill, vi ger dig en väg till det. Att försöka ge folk det de redan vill är alltid 1000 gånger enklare än att försöka få dem att vilja nya saker.
Det är därför det är svårare att syssla med opinionsbildningen med politik, kan man säga. Men ni ser en väg framåt för konservativ, eller är det, om vi frågar Malcolm som egentligen har en lite annan bakgrund än mig och Arvid kanske, är det önskvärt med en konservativ opinionsbildning i, från ditt perspektiv? Ja, jag skulle säga ja, och jag har som sagt, även om du frågar runt på Twitter, så är jag den största fascisten i det här rummet, men alltså jag skulle säga ja. Du är nog i gott sällskap. Ja, ja, jo, men precis, men så här, jag vill ju alltid vara bäst. Jag skulle säga ja av skäl som är liksom partikulära till ändå någon sorts att jag kommer från vänstern och inte har ändrat på mig särskilt mycket oavsett vad skvallerpressen säger. Och det är så här att det som vi ser just nu är typ att den här sortens, vi säger så här, antikonservatism, liksom motsatsen här, är någonting som är extremt dominant inom både vänstern, liberalerna, liksom socialdemokratin, centern, delar av moderaterna också, delar av KD. Och den bygger mer eller mindre på i slutändan, alltså de som förfäktar det här, det är folk som bor i de stora städerna. Och värderingarna här ligger helt i linje med liksom deras livsförhållanden. Så här, de kan hålla på och skratta åt de här dumma arbetena, bara skaffa ett jobb, skaffa lite utbildning. Samtidigt som våra ekonomier i väst och USA, det är ju helt horribelt här. Alltså så här, det är typ som man, så är det, eller det är liksom större risk att du dör liksom i förtid i eller i USA än vad det är i Bangladesh. Så det gäller inte för typ kvinnor och så vidare. Det gäller framförallt för vita män, alltså, och speciellt inland. Kostbältet. Ja. Alltså så här, på grund liksom, av opiatöverdoser. Ja, det är så här u-landsnivåer. Och det roliga är att den här politiska eliten som är så extremt tolerant och fin och god och snäll och den bryr sig om utsatta människor har ju totalt dumpat de här människorna. Och så här, folk från högern och från vänstern bara säger så här att fan, borde inte någon ta och skynda på det här? De dör lite för långsamt. För de här människorna är inte användbara och de är moraliskt förkastliga. På fullaste allvar. Alltså, du har folk i de här större, liksom, typ National Review, så var det någon som skrev, alltså verbatim. De här människorna är en jävla hemsko för utvecklingen. Det finns inget försvar för att hålla dem vid liv längre. Och när jag ser det, så liksom mitt röd eller rödbruna hjärta här tänker ändå att så här, det här är fel. Jag vill inte stå på den sida, samma sida som de människorna som säger åt den stora majoriteten av befolkningen. De som inte har mest resurser, mest utbildning, som kan flytta vart de vill och ta jobb liksom i vilken storstad som helst. Jag vill inte stå på samma sida som de människorna, speciellt när de säger så här att typ, de som inte är som oss, de borde fan ta och dö. Så konservatism för mig är, även om jag inte behöver hålla med SD särskilt många grejer eller hålla med liksom, de bedömningar som Mattias Karlsson gör om vad den sanna liksom, socialkonservatismen är. Så det finns fortfarande i slutändan minimum här av intressegemenskap. Därför att jag är framförallt intresserad av de ideologier och den sortens retorik som faktiskt säger till det lilla folket att ni är inte alls förtjänt av att bara dö eller svepas ut på någon sopkorg. Liksom. Det var ni som byggde det här landet och det är fan ni som förtjänar att leva ett drägligt liv i det. Nyligen så var det jag tänkte hoppa lite till ett annat ämne. För den stora snackisen i Almedalen, det var ju en viss lunch mellan två partiledare. Vad är er spontana tanke om det? Det har ju väckt en väldig uppståndelse och medierna i vart fall kan ju inte sluta prata om den här lunchen. Medier älskar ju att skriva om konflikter och liksom det är så man skapar en bra story. Liksom. Och det är väl också därför man har haft den här lunchen. Jag menar, politiker tänker ju också i narrativ. Liksom. Att här gör man en grej, man får lite uppmärksamhet. Man vet så att Ebba hijackar SD bara för att de själv vill få lite media. Ja, och SD hjälper gärna till. Liksom. It takes two to tango. Vems var det Annie Lööfs dag som det här skedde under? Det där? Vilken det nu var. Det blir i alla fall,
Det finns en symbolik här. Ja, det, men man vet, man gör det här så kommer folk skriva om det. Och det, kommer, det är lite den här Folkpartiets gamla partisekreterare Johan Jakobsson, 80-20-modellen, att man kan göra grejer, politiska utspel och sånt här, som 80% av befolkningen tycker är bra, eller typ liksom, jag bryr mig inte. Medan 20% av befolkningen tycker att det är fruktansvärt. Mm. Och journalistkåren rekryteras till 80% ur dessa 20% som tycker att det är hemskt. Och det betyder då att man vet att de här sakerna kommer få spridning. Så då när man går ut med en sån här sak så vet man att de som tycker illa om oss, de kommer skriva om det här. Vanligt folk kommer läsa det och tycka att okej, okay, whatever. Det här är okej. Okay. Och det är klart att det här... Kan vi kalla den här lunchen för Jimmy moment? Nej, det kan vi inte göra. Det tror jag inte. Det här är... Men är det inte det någon slags Jimmy moment för Annie Lööf och vänstern? Nej, det tror jag inte. Det här är bara cyniskt politiskt maktspel. Liksom. Kommer vi se Ulf Kristersson äta lunch? Nej, det kommer vi inte göra. Inte på ett bra tag. Det är liksom detta som är Ebba Busch Thors roll i liksom, det konservativa blocket lite grann. Det är att vara brobyggare mellan Jimmy Åkesson och vad heter det? Moderaterna. Ja, och för att det finns... Kommer det lyckas? Ja, det beror ju på om Moderaterna någonsin vill sitta i regeringsställning igen. Ja, men vill de det då? Ja, det kan man fråga sig. Nej, men vad säger Malcolm? Jo, så här kan jag säga. Låt mig omformulera mig. Det finns fullt med folk fortfarande i Moderaterna som tycker superilla om SD. Som absolut inte vill ha med SD att göra. Och om de får styra så kommer Moderaterna... man kommer försöka rekonstituera alliansen och så kommer man försöka... Och så tar Löfven hem spelet igen. Ja, antagligen va. Och om detta sker för många gånger så kommer de personerna rensas ut ur Moderaterna av alla kommungubbar ute i landet och av liksom näringslivet. Alltså det är inte så många som kommer ihåg det, men när Fredrik Reinfeldt blev partiledare så skedde det ju efter ett uppror i kommunmoderat Sverige. Att man tänkte att det här funkar inte längre, det här bunkergänget måste bort. Liksom. Det här kan hända igen. Men jag tror inte att Ulf Kristersson vill hamna i den situationen. Jag tror att han är så pass cynisk, så vad han kommer göra, om jag ska spekulera lite här, det är att under den här mandatperioden så kommer han säga så här att SD är problematiska. Vi planerar inte att samarbeta med dem. Och så låter man Ebba Busch Thor hålla lite luncher och sånt där. Och sen efter nästa val, om man kan rekonstituera alliansen så gör man allra helst det. Det kommer man inte kunna göra. Och då, om mandaten räcker, så kommer man sätta sig i någon slags förhandling med SD. Jag tror att han försade sig lite grann i en tidningsintervju för några månader sedan. Så att, varför skulle vi vilja samarbeta med SD? Mandaten räcker ju ändå inte. Då följdfrågan blir att om mandaten räcker, vad händer då? Och det här får vi se 2022 först. Vad tror Malcolm? Jag har väl ingenting större att tillägga egentligen till den här analysen. Utan jag tror, kommer vi se fler luncher med Ebba och Jimmy? Kommer de bli bästa kompisar nu framöver? Eller det var mest bara ett sätt för att krascha Almedalen? Alltså, problemet är ju bara så här att om man tänker sig KD specifikt, men det här är generellt för egentligen alla partier idag, förutom SD av historiska skäl. Så att man har just nu så här nya, när folk pratar om, du vet, de här nya Galtan-linjerna så här. Det var ingenting som man tog höjd för när man konstituerar de här partierna liksom. Utan det finns nya konflikter som har kommit ganska snabbt och som skär igenom Moderaterna och KD och så vidare. Så Ebba Busch Thor har ju, hon måste liksom balansera här mellan de här människorna som är det här liksom socialkonservativa, progressiva frikyrkotanter. Och de som tycker att, alltså gud, Ebba på Insta. Alltså fy fan vad bra det här. Det här är som typ SD fast tjejer och trendigare liksom. Alltså det finns ju sådana väljare också, eller som tycker att, du vet, SD det är mossiga gamla gubbar, KD är framtiden, liksom the future is female, etc, etc. Och alltså, i Sverige så, eftersom våran politiska journalistik är så urbota dålig, så brukar vi nästan aldrig riktigt uppskatta alla de här olika faktionsstriderna och så vidare inom de här partierna.
Så jag menar, alltså i slutändan, det som KD håller på att försöka göra nu är ju att äta kakan och ha den kvar. Och alltså det är ju väldigt tydligt att man går lite för långt åt ena hållet och så börjar folk bli ganska rastlösa inom partiet, och då måste man köra liksom på den här anhöriginvandring, för det är en så kallad röd linje för en hel del medlemmar. Och så blir det så att båten tippar över åt andra hållet, så måste man försöka kompensera det på något sätt. Och jag tror väl att i slutändan, den här lunchen har mindre nog, och det här är bara min gissning, så den kan vara helt fel. Men min gissning är att lunchen med Jimmy Åkesson har mindre att göra egentligen med att, du vet, man vill hålla på och förbereda för ett konservativt block. Och mer för att man vill gå ut och signalera till alla de här människorna som blev supersura. För de tänkte liksom, KD, herregud, nu har de faktiskt fattat att så här, det här med, liksom, det finns problem med invandringen. Man ska släppa på anhöriginvandringen. Ja. Ja. Man ska försöka få dem liksom någorlunda nöjda igen. Det finns en sak som man också ska tänka på när man pratar om KD. KD gick ju som en raket i valet och som en raket efter valet. Och det var många som började fråga sig så här, kommer kanske KD ersätta Moderaterna som det största borgerliga partiet? Så här, det här kommer aldrig ske. Och det finns två skäl till detta, och de har illustrerats i närtid. Det är att KD har tydliga värdekonservativa element i den här, vad ska vi säga, frikyrkofalangen. Folk som är väldigt intresserade av liksom underlivsfrågor, vad ska jag säga. Och det här, det tycker svenska väljare verkligen inte om. De gillar det inte alls. Och det andra, det är att för övrigt samma falang i partiet som tycker att det här med att liksom jobba med flyktingar och sånt här, det här är heligt. Och anhöriginvandring, det behöver man säga ordet familj, liksom familjeåterföreningar, så tappar de alla migrationskritiska tendenser de kan ha upparbetat. Liksom. Och det är egentligen mer eller mindre samma falang som tycker båda de här omöjliga sakerna. Och så länge den här falangen finns, som är alltså inte alls oväsentlig, så kan Kristdemokraterna aldrig bli det stora svenska högerpartiet, utan det är en strid som kommer gå mellan Moderaterna och Sverigedemokraterna egentligen. Och vem tar hem det spelet, tror du? Jag tror att i det långa loppet kommer partierna vara ungefär lika stora. Partierna kompletterar varandra ganska bra. Alltså att Sverigedemokraterna har en väldigt viktig egenskap som Moderaterna alltid velat ha. Det är att man kan ha det här anslaget, man kan prata till vanligt folk, särskilt till folk som har arbetarklassbakgrund, och då omvandra dem till högerväljare. Det är så att man försöker vara ett folkparti. Det har högerpartiet Moderaterna alltid velat vara och aldrig lyckats vara. Så SD är nya folkpartiet? Ja, det kan man väl säga. Folkpartiet har ju aldrig varit ett folkparti heller. Inte sen man liksom dumpade de frisinnade för 50 år sedan. Liksom. Men det här är SDs stora förmåga. Den har inte Moderaterna, men Moderaterna har något annat. Och det är att de har oerhört goda nätverk in i akademin, in i organisationssverige, in i näringslivet. Saker som SD absolut inte har. Så partierna kompletterar ju varandra på ett väldigt bra sätt. Och jag tycker också att om man kollar på Moderaternas väljare, hur de själv identifierar sig, så var det någon som kom ut att 43% av deras väljare betraktar sig som liberaler och 42% betraktar sig som konservativa. Och de Moderaterna som är konservativa, de är nog i hög utsträckning liberal-konservativa, och de som är liberaler är i ganska hög utsträckning, vad ska jag säga, högerliberaler. SD har väldigt få väljare som själv identifierar sig som liberaler. Man kompletterar sig varandra utifrån det här perspektivet. Man talar till lite olika väljargrupper. Och vad som gör det här ännu mer intressant är att när i februari, när Ebba Busch Thor gick ut och sa att vi är beredda att förhandla med Sverigedemokraterna, så gjorde man någon opinionsundersökning. Vad tycker folk, väljare i andra partier, om detta? Och då tror jag att det var 89% av Moderaternas väljare som sa att det här tycker vi är bra. Och jag kan om man pratar med moderata gräsrötter, partiaktivister, så är det verkligen inte 89% som tycker det. Men så gräsrötterna gillar inte det? Nej, alltså Moderaternas väljare är mycket mer positivt inställda till SD än vad organiserade moderater är. Skulle jag, definitivt. Och det är också, det är absolut inte så att 42% av Moderaternas fotfolk betraktar sig som konservativa. Det kanske är, jag vet inte, 10% eller 20% och sånt där. Så där finns en snedfri. Men det är alla partier har egentligen problem med att deras väljar, eller deras aktivister är mer radikala än vad
väljarkåren är, för att det är folk som är lite mer aktivistiska som går med i partier. Ja, precis. Men så vad, den slutsats man kan dra av Moderaterna, det är att de attraherar lite andra väljargrupper. Som, det är väldigt få moderatväljare som till exempel själv identifierar sig som nationalister. Samtidigt som en förkrossande majoritet av moderatväljarna känner sig väldigt bekväma med att samarbeta med ett parti som identifierar sig som konservativt och nationalistiskt, även om väljarna själva inte ser sig på det här sättet. Det tycker jag är väldigt intressant. Har Malcolm något avslutande? Vi går snart över tiden här. Nej, alltså jag håller till stor del med i det som Arvid just sa. Den enda grejen som vi kanske inte alltid håller med varandra om, det är väl lite så här hur man ska utvärdera, alltså, utvecklingen i framtiden. Jag tror att det finns en risk, och återigen, det är ingenting som är garanterat, men givet de stora problemen Sverige har, alltså ekonomiskt, politiskt, socialt och liksom det här framväxande liksom i det lilla så här, lågintensiva etniska konflikter, läste nu på morgonen om. Det var i något ganska litet samhälle, så var det ju ett gäng... Kil? Inte Kil. Grums, va? Grums, precis. Grums. I Grums var alltså ett gäng barn då som liksom höll på och var väldigt våldsamma, alltså på det här, alltså väldigt okarakteristiska sättet för liksom den åldern. Så här, koppla strypgrepp och liksom hota folk till döden och så vidare. Och det var liksom väldigt tydligt att det var så här, svenskar på ena sidan och nyanlända på andra och så där. Min spaning är väl att när du har de här stora problemen, politiken tenderar att accelerera. Det är liksom som ett sånt här, om ni tänker, ett JAS-plan är ju byggt så för att det ska vara liksom strukturellt, eller det ska vara aerodynamiskt instabilt. Om du inte har väldigt avancerade datorer som håller det här JAS-planet, liksom kompenserar för att planet håller på och vinglar så här hela tiden när man försöker flyga det rakt. Alltså då kommer det vara nästan omöjligt att flyga. Och det som brukar hända i såna här ekonomiska kristider som vi definitivt går mot, verkar det som, det är att det här fly-by-wire-systemet på det här JAS-planet avaktiveras, och den piloten som sitter där i Rosenbad kommer att få extremt svårt att hålla liksom någon sorts kurs. Det här kan vara jättebra för SD, det kan vara jättedåligt för SD, det kan vara det som tar död på sossarna, eller så kan det vara det som låter sossarna komma tillbaka. Det är väldigt svårt att säga. Men jag tror att man bör ha med i beräkningen, om jag ska avsluta på en liten humoristisk note här, den här gamla Monty Python-sketchen. Always expect the unexpected. Så här. Och det är ganska svårt att förvänta sig det som inte är förväntat, för om man förväntar sig det, då är det ju förväntat. Men man får försöka lösa den knuten på något sätt. Och gör man det, då tror jag att man är mer förberedd på vad framtiden har sitt sköte, faktiskt. Så hur säger man så här? Den som vill leva som i fred bör planera för krig. Och jag tror att den som vill ha ett stabilt politiskt system med så här stabila block och vill bygga ett konservativt block då inom politiken, bör också tänka på att alla de här planerna kan slå sönder av händelser helt utanför ens egen kontroll. Ja, men då rundar vi av där. Jag tackar Malcolm och Arvid för att ni tog er tid och kom.